Har vardagsrasismen ökat i Sverige? Och sipprar den i så fall ut även från myndigheter och politiker? Ja, i helgen kallade moderaten Henrik Böhlmark socialdemokraten Nalin Pekgul för klappturk i ett inlägg på Twitter. Böhlmark var fram till söndags ansvarig för Moderaternas officiella Twitterkonto och hans meddelande nådde alla 12 000 personer som följde honom. Han har nu stängts av från sitt uppdrag. Och vad skickar det för signaler när man vägrar erkänna att det finns rasism i samhället? I småländska Forserum har ju en grupp somalier utsatts för flera påhopp den senaste tiden. Men kommunpolitikerna vill absolut inte kalla det för rasism. Och först igår när det kom fram uppgifter om att somaliska kvinnor hade uppmanats att hälla mjölk på sig själva för att bli vitare, ja, då backade kommunalrådet. Och nu kräver flera organisationer att händelserna tas upp av en kriskommission ledd av justitieministern. Välkomna hit, Helle Klein, präst i Svenska kyrkan och debattör och skribent. Och välkommen också Markus Priftis, författare till en ny bok om diskriminering med titeln Främling, vad döljer du för mig? Markus, vad säger du om det som har skett just nu i Forserum? Ja, vad ska man säga om det? Det är väl ganska typiska exempel på sånt som vi faktiskt kallar för rasism. Den här senaste incidenten med somaliska kvinnor som ska tvingas hälla mjölk på sig för att de ska liksom bli vita. Det är sån där, det är en typ av trakasserier som vi förknippar med rasism. Tydlig rasism. Offren är tydliga offer. Förövarna är tydliga lantisar, så vill vi gärna ha det. De ska helst vara någon annanstans än här där vi sitter och skapar agendan. Och i någon håla som vi inte känner till. Och det är så allvarliga trakasserier att det liksom inte finns några andra ord. Det är ett skolexempel egentligen på. Helle Klein, nu har ju kommunalrådet och kommunpolitiken backat, men till förstone vill man absolut inte prata om rasism. Det här var bråkiga ungdomar och ja, rasism var i alla fall inte fråga om. Nej, och det är det här som är så oerhört allvarligt tycker jag, att man försöker förneka det som är verkligen tydlig rasism. Och där gjorde man ju från början det här konstiga felet att man liksom säger, ja men de är inte organiserade i ett rasistiskt parti. Eller de är inte, det är helt ointressant om folk ideologiskt är övertygade eller håller sig till ett partiprogram eller någonting, utan deras handlingar är ju absolut rasistiska. De riktar sig mot en grupp i samhället. Just för att de är somalier så kastar man sten eller trakasserar dem. Och detta har ju pågått i flera år. Och jag tycker det är lika allvarligt med polisens resonemang som överhuvudtaget inte har agerat under dessa år och säger att men de förstår sig inte på det svenska rättssystemet. Alltså det är också, alltså nu är det en sorts elit rasism, även den här moderata twittraren också, och jag menar, det finns säkert exempel i andra partier också. Det är djupt oroväckande i en tid när främlingsfientligheten faktiskt går fram i hela Europa. Men skulle ni säga att främlingsfientligheten har förändrats på något sätt i Sverige? För debatten är ju verkligen inte ny. Vad har skett bakåt? Hur har det förändrats? Vad säger du, Markus? Jag är inte säker på om de främlingsfientliga attityderna har förändrat till sin omfattning. Men vad som har hänt är att det har blivit betydligt mer komilfå att uttrycka dem, att handla efter dem. Samtidigt som det har uppstått en aggressiv motrörelse mot den som försöker påpeka att det faktiskt rör sig om rasism och främlingsfientlighet. Det har blivit den här rasiststämpeln. Man ska liksom inte, uttalar man någonting om att ja, men det här var ju rasistiskt då, möter man en ryggmärgsreaktion att va, kallar du mig rasist? Och i huvudet så är det väl Anders Breivik eller Adolf Hitler som spökar att rasisten är ett monster. Men all tillgänglig forskning och alla tillgängliga studier säger att det är inte så. Den stora majoriteten av rasismen är små handlingar som tillsammans bildar ett finmaskigt mönster av rasism. Men vad är det som gör att det har blivit vanligare? Påpekar man det här, då är det direkt. Kallar du mig rasist? Rasiststämpeln, censur. Du vill tysta mig, du vill inskränka min yttrandefrihet. Det har blivit aggressivare. Men vad kommer det sig? Ja, det är en bra fråga. Ja. Nej, men jag tror, alltså det finns ju en paradox i det här. Därför att å ena sidan har vi undersökningar som kommer varje år som visar att svenska folket är inte särskilt rasistiskt, säger de undersökningarna. Vi är ganska humanistiskt lagda i Sverige och accepterar invandrare och allting. Men å andra sidan har vi idag ett uttalat rasistiskt parti i Sveriges riksdag. Och i opinionsmätningarna är det Sveriges tredje största parti, Sverigedemokraterna. Och vi har rasistiskt våld i Sverige. Och här tror jag, alltså det som också är viktigt att se, det här
handlar ju inte på något sätt om någon rasbiologi. Och ordet rasism kan ju vara lite krångligt på det sättet. Det handlar snarare om en kulturell rasism. Att man vill främlingfiera vissa grupper och framförallt en konstig syn på svenskhet. Som att svenskhet är något statiskt, något en gång för alla givet. Och inte en pågående skapelseprocess, om man ska säga att landet består av många, många olika. Vi är alla främlingar egentligen. Ja, så om man tittar på Sverige, hur det ser ut idag, Sverige när min mormor växte upp, så är ju dagens Sverige betydligt mer likt dagens Argentina ja. Än vad det men var om man skulle Sverige. Provocera er då lite grann, så finns det faktiskt många som säger att det kan vara på tvärtom också. Man vågar inte kritisera till exempel hedersrelaterat våld. Många unga tjejer far väldigt illa. Tar man upp det så blir man anklagad för att vara rasist. Finns det någon risk för att man inte vågar kritisera allvarliga problem som kanske har kulturella orsaker? Ja, det tror jag. Jag tror att det finns. Fast jag håller inte med om det. Dels tycker jag att vi har under många år haft en väldigt bra debatt om just hedersrelaterat våld. Och det är framförallt tjejerna själva som har kommit fram äntligen i tv. Media har haft lite svårt att hantera det tidigare. Men, och jag tror att det är väldigt farligt den här synsättet att saker trycks undan. Man får inte säga sanningen. För det bygger också rasismen på. Att man är ett offer för eliter och man inte får komma fram. Alltså tvärtom. Så tror jag att vi har ett enormt ansvar i media där vi har släppt fram massa skit i alla kommentarsfält som faktiskt ökar hatet och på sikt leder till våld. Det håller jag med om, men vad jag menar är att jag menar inte att det finns en antisvensk yttrandefrihetscensur eller något sånt. Det är ju bara hjärnspöken och trams från folk som vill verka som martyrer. Men vad jag däremot tror är att eftersom vi har den här bilden av rasisten som ett omänskligt monster, så blir det så att om jag säger det här var rasistiskt, så hör personen mitt emot, kallar du mig rasist, tänker Breivik slår bak ut. Och det tror jag. Jag tror att det finns många människor som kan tänkas tycka att det är tabu eller svårt att prata om vissa saker för att de är rädda för att bli förknippade med det här monstret. Precis på samma sätt som, och det är samma mekanism egentligen som när man undantrycker påståenden om rasism, om man förlöjligar upplevelser av rasism från de som drabbas på grund av att man vill inte ta i det här monstret. Men rasismen är inte bara ett monster, den är framförallt ett mönster. Om vi återvänder bara kort till Forsrum, nu har ju flera organisationer krävt att det ska tillsättas en kommission, gärna ledd av justitieministern. Är det vad som behövs eller hur? Vad tänker ni om det? Jag vet inte, ibland har vi lite inflation i det här med kommissioner. Att man alltid, jag tycker framförallt att Forsrums egna beslutsfattare måste verkligen komma igen här. Men ni ger båda exempel på fall som liksom gäller hela Sverige. Ja, det är det. Det är absolut. Och möjligen, nu har ju regeringen tillsatt en utredning om främlingsfientligheten och den kommer väl här om några veckor eller om ett tag. Och det är ju intressant i sig. Men det allvarliga är, precis som du säger, att mönstret reproduceras från eliterna. Och jag tycker egentligen alltså att man kan uppleva i ett samhälle med social oro eller i växande ekonomisk kris eller arbetslöshet att man börjar hitta syndabockstänkande och sånt. Det måste man jobba med. Det är politiska lösningar. Vi behöver ekonomisk politik och arbetsmarknadspolitik. Men att hålla på med rasistiska mönster från beslutsfattare, polis, myndigheter, det är livsfarligt. Men det är samtidigt enkelt. Man har en tydlig syndabock. Man slipper ta i skiten helt enkelt. Ja, och det är oansvarigt. Okej, vi får sätta punkt där. Tack så mycket för att ni kom hit.